Jag tror att de driver in här lite grann så att jag inte får den där. Tror du det? Lite mysig där. Vad säger du? Vad tror du nu? Något sånt där, okej. Ja. Checken set. Kamera. Ja. Varsågod. Tja, det är Sandra. Du vet hur man gör. Hej, Sandra. Det är pappa. Vart är du någonstans? Ha? Du borde vara här nu. Ring mig så fort du hör här. Efterklappa. C9A:1, tagning 7, ljud 6, efterklapp. Tack. Så. C8384:1, tagning 1, ljudet. Ska jag klappa då? Den syns ju inte alls.